bara, vilken energi AFS bjöd på nere i Göteborg. De är verkligen on fire, literally. Du förstår vad jag menar. Nu fortsätter Sveriges hetaste turné på ett möte i Stockholm på torsdag och Gävle på fredag. So don't miss out, they are literally on fire. Rock on. Ha det så bra alla. Love from me, Victoria. Tusen tack Victoria för ditt fantastiska stöd i den här valrörelsen. Svexit-tåget dundrar fram över hela landet. Nu på torsdag ses vi i Rosenbadsparken i Stockholm och på fredag på Stortorget i Gävle. Sverige ut ur EU. Kom dit och se EU-flaggan brinna. Kom dit och heja fram Sveriges ledande Svexit-parti på resan till Europaparlamentet.